kiss-kiss-kiss-nödig. Fuck this shit. 10 eller 8. Nej, förlåt, jag känner att det blir så jävla. Vad händer med det? Dom, så är det split på 8. Kung. Ge mig kungen! Jag styr ju besviken nu. Eller 8:an. Jo! Vad menar du? Nummer 4. Burn. Dom. Det är yes. Vad glad du ser ut, Björn. Alltså det där är ett enormt glädjeuttryck du har. Vilken glädje. Det är jävligt roligt. Det var jättekul. Nej! Kan Patton få köpa in? Nu kommer nästa kort, gubbar. En 10. Där var den. Då har vi gjort allting. Grisar. Vad gjorde du, Magnus? Ja, jag tänkte väl efter före. Du ska ju köra syna, eller hur, kompis? Syna är lite kul. Oj, den där var... Oj. Jag har 650 kvar. Frågan är vad du har träff på. Och har du träff på någon av dem som jag inte har träff på är jag rökt. Men har du bara två svarta eller två höga kort så är du rökt. Så jag synar, jag skiter i det här. Jag åker hem. Jag synar, jag måste syna. Oh fan, alltså jag slår ihjäl dig. 35 och en halv. Bra! Ja, sådär är det. What are you thinking about? Förlåt. Han ser den röda i högen. Vad gör han? Malin. Och du svarade på en direkt fråga. Ja, direkt fråga så är Alvin självklart. Så nu är allt inne. Du svarade alltså? Ja, Alvin. Upp i löpsen. Är du orolig eller? Ja. Nej, det är all in nu. Det är bra. Vänta. Det här är bra. När äntligen får ett par, då får han ett par. Nej, det måste jag sköta. Jag har burnat i gjort 100 attityder. Oj, vilka lena. Jag har första. Vad fan är det? Vänta, ni två lax. Vad kan du syna det, Mange? Du vet hur du filmar. Hej. Jag vet. Hej alla barn, jag heter Olle. Ja. Nu är det höst, nu leker alla djuren i skogen. Jag vill inte vara kvar. Jag ställer in. Vad är det? Det är som satan. Det är en lilla. Vi kommer till 1200. 1200.